Okej, okay, we have a Ferrari F12 versus a Roof R650. Vi ser inte så mycket. Roofen. Nu är det soppatorsk på den här, men vi hann igen. Ja, det är fan, de går bra för Ferrarin. Helvete. Men de har ju ungefär lika mycket. Alltså, den här har lite mer hästar, men den här har ju en återkoppling. Ja. Ja, det har varit lite så här liksom ett tag. Jag hängde på, men sen var det ganska jättebra. Ja, han går bra. Snabbare i farten här alltså. Jag fick dock. Nu är det soppatorsk på den här, men vi hann ju än. Ja. Fan, de går bra för Ferrari. Helvete alltså. Jag är förvånad. Men de har ju ungefär lika mycket. Alltså, den här har lite mer hästar, men här har du en dubbelkoppling. Ja. Det är det. Ja, det vart lite så här liksom. Ja, ja. Du hängde på, men sen mot hög hastighet och lämnade honom alltså. Jävlar. Ja, han går bra. Ja, låncha iväg nu då. Dra iväg snabbt då. Mm-hmm.